Okej, första avsnittet i serien Reagera på min julkalender år 2022. Så just nu så ska vi kolla upp på min telefon och jag behöver ha den här i. Men alltså, ni vet säkert att det här är ingen bra idé, men ja, det är det inte heller för mig nu också. För den går neråt om man har igång telefonen. Men alltså, jag måste ju vänta jävla länge innan jag ens kan använda den om jag ska spela in det här. Så jag måste fan hinna med det här. Hinna kolla på hela videon och kunna reagera. Så vi ska gå direkt på saken. Om jag har en, alltså den här powerbanken fick jag ju klapp. Om jag har den på andra sidan så kanske det blir lite lättare. Men i alla fall, vi ska höja upp ljudet och börja kolla. Välkommen till nionde luckan i min julkalender. Alltså, just nu så har jag ju det släckt där. Och bara den där sänglampan tänd. Så ska vi se här. Här har vi nionde rutan. Nionde? Lät det som du sa. Jag, men... Och det där då? Klir håret och så. Kälke med julklappar eller? Okej. Nio. Kälke med julklappar. Så. Snyggt ljud där. Alltså... Jag gillar verkligen inte när jag gör så här. Jag sträcker huvudet så nära kameran som möjligt. Säg något! Smart. Jag är... Såklart. Så låten som kommer idag. Det är smart. Fortsätt! Alltså, det finns dock någonting som jag inte gillar med det. Och det är att min morsa har liksom avslöjat låten för typ min lillsyra eller min farsa eller båda två. Och det där var innan jag sa att ingen får avslöja vad det är för låt. Utan de måste kolla det själv. Det var typ lika jobbigt som med Goden morgon. Ja, jag tycker Goden morgon är lik Lucy Lille. Faktiskt, kan jag säga. Typ samma. I alla fall, här får ni höra det. Hördes ingen crash? Aha, det var bara en snabb... Så, lite som där. När man öppnar en vinflaska eller något. Och så bör... Jobbig melodi alltså. Och de här trummorna är ju inte de som Svea egentligen använder. Jag vet inte vilka trummor det var, men jag gissar på Dembo. Men just nu så har hon Electronic Pop som trummor. Okej. Den var slut nu, men det gick över till nästa avsnitt. Vilket vi ska reagera på nästa gång. Då är det en torsdag alltså. Så, vi syns då. För er som endast tittar på reagera på julkalendern. Eller reaktioner och sånt. Så, för er som bara gör det, så ses vi då nästa gång.